Om vi har ett fiskbestånd, alltså en population av fisk i ett område, och vi ser att fångsterna minskar år efter år, då beror det förmodligen på att vi fiskar för mycket. Eller så minskar inte fångsterna utan de är ungefär de samma över tid, men vi ser att antalet båtar som fiskar på beståndet ökar och att storleken på båtarna ökar och att teknologin de använder blir allt mer avancerad. Det vill säga, fiskeansträngningen ökar men fångsterna ökar inte. Då har vi också ett tydligt tecken på att fiskbeståndet förmodligen minskar. Precis det här inträffade med torsken vid Grand Banks utanför Kanadas ostkust. Forskarna noterade att fiskbestånden minskade. Men beslutsfattarna såg att yrkesfisket fortfarande levererade stora fångster och tänkte Pff, forskare med sina modeller och sina hipsterglasögon. Men bestånden var verkligen överfiskade. Orsaken till att fångsterna stod stilla var att teknologin blev allt mer effektiv. Och eftersom inga åtgärder vidtogs fortsatte bestånden att minska och till slut minskade fångsterna också. Idag har det funnits ett förbud mot torskfiske i Grand Banks i över 20 år eftersom bestånden varit mycket små. Ökad ansträngning utan ökade fångster är alltså ett tecken på att ett bestånd är i obalans och kan tyda på att fisket behöver minskas. Men hur mycket? I den här filmen ska vi titta på vad vi borde sträva efter när det gäller fiskekvoter. Först och främst går vi igenom hur ett fiskbestånd beter sig. Anta att den här kurvan representerar beståndet. Den här axeln är storleken på beståndet och den här axeln är tid eller någonting. Låt oss anta att det till att börja med inte finns så mycket fisk. Vi är här nere. Fisken kommer att föröka sig, men i början kommer inte beståndet öka så snabbt eftersom det inte finns så mycket fisk som kan föröka sig. I takt med att beståndet växer kommer mer och mer fisk nå könsmogen ålder så att beståndet växer snabbare och snabbare. Men efter ett tag uppstår det brist på mat och livsutrymme och då avtar tillväxten. Så småningom dör lika många fiskar som föds. Då har vi uppnått den maximala bärkraften. Alltså det maximala antal individer som kan livnära sig i just den här miljön. I verkligheten är ekosystem dynamiska och den här nivån förändras hela tiden. Till exempel om en typ av föda tar slut, om fisken hittar andra källor till mat eller om fisken flyttar på sig. Det här är inga små effekter och när vi sätter fiskekvoter behöver vi ha dem i åtanke. Men i vår modell här så väljer vi att se den maximala bärkraften som en konstant. Vad det här visar är att när populationen är liten, här nere, är populationstillväxten låg. Också när populationen är stor är tillväxttakten låg. Någonstans här i mitten är tillväxttakten som högst. Okej, okay. nu ska vi använda vår information för att modellera hur tillväxttakten förändras med beståndet. Vi antar att beståndets storlek är den enda faktor som påverkar populationstillväxten. När populationen är noll i biomassa eller antal är tillväxttakten noll eftersom det inte finns någon fisk som kan föröka sig. Vid låga populationstakter är tillväxten låg och i takt med att populationen växer till blir reproduktionen större. Vid en viss nivå kommer tillgång till mat och lämpliga livsmiljöer att begränsa tillväxten. Reproduktionstakten är fortsatt hög men börjar avta och tillväxttakten avtar och avtar tills dess att den maximala bärkraften är uppnådd. Det här visar i princip samma sak som den andra figuren. När populationen ligger i mitten är tillväxten snabb. När populationen är liten eller när den är stor är populationstillväxten långsammare. Men den här grafen kan visa oss vilken mängd fisk vi kan fånga och hur det påverkar beståndet. Om fiskpopulationen var här skulle mängden fisk öka med så här mycket. Så vi vet att vi kan fiska den mängden och nästa period är beståndet lika stort som tidigare. Om populationen var här, men vi fångar under linjen, skulle den växa till nästa period. Om vi fortsätter ta ut den mängden så kommer populationen att fortsätta växa och växa tills den når hit. Nu är vi vid ett jämviktsläge för den här populationen. Om vi fortsätter att fånga så här mycket fisk kommer beståndet att hållas stabilt. Om beståndet är här, men vi fångar så här mycket fisk tar vi ut mer än den periodens tillväxt. Och nästa period kommer beståndet att vara mindre. Om vi fortsätter ta ut lika mycket kommer populationen att fortsätta minska och minska. Det jag kallar för period beror helt och hållet på fiskens ekologi och kräver lite större insikt. Men för enklare skull så tänker vi här att det är tillväxten mellan fiskesäsonger och att det bara beror på fiskbeståndet. Om du fångar under linjen kommer populationen att växa till nästa period. Om du fångar över linjen kommer populationen att minska till nästa period. Fångster längst med linjen kommer inte att förändra populationen. Om du fångar fisk motsvarande den här ytan så är fisket alltså hållbart. Populationen kommer förändras, men bara tills den når linjen. Linjen illustrerar alltså en jämvikt för uttaget. Men om mängden fisk som fångas ligger i det här området då kommer populationen att minska. Fortsätter man att fiska i den här storleksordningen kan beståndet kollapsa. Det är alltså alltid säkrare att fiskarna populationen är stor. Om populationen är liten ska vi försöka begränsa uttaget till underlinjen så att beståndet tryggas och ges utrymme att växa. Jaha, om vi vet så här mycket, hur mycket fisk ska vi då fånga? Tja, utav fångsterna längs med linjen tillåter punkten här oss att ta ut maximalt med fisk varje period. Det är alltså den maximalt hållbara avkastningen eller maximum sustainable yield. Större uttag kommer att leda till ett minskande bestånd. För säkerhets skull kan vi istället försöka ta ut lite mindre. Jag tror faktiskt att det här var en gammal tumregel när fiskekvoter bestämdes. Men det är en ganska skakig regel. Det skulle kanske vara okej okay om vi hade som mål att ta ut så mycket fisk som möjligt ur vattnet så snabbt vi bara kan. Men det är inte vårt mål. Eller det är snarare inte yrkesfiskarnas mål. Deras mål är att tjäna så mycket pengar de kan under så lång tid som möjligt. Målet är alltså att maximera den ekonomiska avkastningen från fisket och göra det hållbart under lång tid framöver. Avkastningen det är skillnad mellan kostnad och intäkt. Du kan tänka på det som vinst, men jag kommer kalla det avkastning. I alla fall, nu ändrar vi lite på figuren så att den speglar att vi försöker maximera hur mycket pengar som kan tjänas istället. Istället för att fokusera på mängden fisk som fiskas från en period till en annan så tittar vi på hur mycket pengar som kan tjänas uthålligt från en period till en annan. Linjen ändras från att visa vilka fångster som är hållbara till att visa vilka intäkter som är hållbara. Vi låter linjen behålla sitt utseende. Du kan tänka på det som att samma mängd fisk som fångades senare såldes och att priset på fisk aldrig ändras. Okej, okay, nu har vi en intäktskurva. En kurva över de totala intäkterna som kommer från mängden fisk som fångas. Den nedre axeln visar populationen, men vi antar att den bara ändras när vi gör något, det vill säga när vi lägger en fiskeansträngning på att fånga ett visst fiskslag. Vi studerar det istället och ändrar axeln till fiskeansträngning. Det här är hur fiskepopulationen kommer att uppfattas av fiskarna på basis av kostnad och intäkt. Om populationen är liten kommer de att behöva anstränga sig mer för att hitta och fånga fisk. Det finns ju färre fiskar att hitta och det resulterar i färre fiskar i näten. Termen ansträngning innefattar flera saker. Det handlar om hur länge man fiskar, hur många som fiskar och hur mycket utrustning som används. Alltså fler fiskebåtar, mer tid som ägnas åt fiske, mer avancerad utrustning och effektivare teknik. Allt det här ökar fiskeansträngningen. Pengar och fångad mängd fisk är mer eller mindre kopplade till varandra. Ansträngning och population står däremot i omvänd relation till varandra. När populationen minskar krävs mer fiskeansträngning för att lokalisera fisken och det blir färre fiskar i varje nät. Vi kan också se på det som att ju mer vi anstränger oss för att fiska, desto mindre kommer populationen att bli. Men vi vill ju ha låg ansträngning här, så att ansträngningen ökar hitåt. Så vi vänder på axeln. Så vi har stor fiskpopulation här och lägre population här borta i takt med att fiskeansträngningen ökar. Nu ser det ut så här. Vi har hittat ett nytt fiskbestånd. Populationen är stor eftersom vi inte har fiskat på det ännu. Men ju större fiskeansträngningen blir, desto mindre kommer populationen att bli. Så nu visar kurvan de hållbara intäkterna vid en viss nivå av fiskeansträngning. Vi har alltså kommit till ett nytt bestånd. I början, när populationen ligger vid den maximala bärkraften, är jämviktsfångsten noll. Populationen är så stor som den kan vara. Det sker ingen nettotillväxt. Det finns alltså ingen mängd fisk vi kan fånga utan att påverka beståndet. Om vi fiskar kommer jämviktsfångsten att öka. Vi har nu gett beståndet utrymme att växa och tillväxttakten och därmed jämviktsfångsten ökar. Men jämviktsfångsten är fortsatt liten. Populationens storlek begränsar tillväxttakten. I takt med att vi ökar ansträngningen kommer det att frigöra utrymme för beståndet varpå tillväxttakten ökar ända till den här punkten den maximalt hållbara avkastningen. Upp till den här punkten har populationens storlek begränsat tillväxten. Efter den här punkten begränsas tillväxten snarare av att populationen är mindre och att det är färre fiskar som förökar sig. Den här utvecklingen fortsätter tills det inte finns några fiskar alls. Kom ihåg att vi har ändrat enheten på den här axeln från population till ansträngning. I den tidigare grafen ändrades populationen när vi fångade en viss mängd fisk och vi kunde nästan följa ändringar i populationen säsong för säsong i takt med att fisken fångades. Men det kan vi inte göra med den här figuren. Det finns ingen population längre. Till exempel, vi antar igen att vi kommer till ett nytt bestånd och vi anstränger oss som 17 Mängder av båtar fiskar på beståndet. Kommer då de totala intäkterna att bli den här blygsamma summan? Nej, den första säsongen kommer fiskeflottan att fånga massor och få stora intäkter. Förhållandet mellan ansträngningen och intäkterna kommer snarare se ut så här för en säsong. Ju större ansträngning du lägger på fiske desto mer fisk kommer du att fånga tills det inte finns någon mer fisk att fånga. I det här läget kan du fortsätta öka ansträngningen men du kommer för den skulle inte tjäna mer pengar. Men när vi i den här figuren pratar om en viss fiskeansträngning då menar vi efter många säsonger när en jämvikt har uppnåtts Kommer du ihåg den tidigare figuren? Om vi fångar så här mycket fisk så kommer populationen att ändras tills fångsten är lika stor som tillväxten längs linjen. Den här nivån som visar hur mycket fisk som fångas är ungefär densamma som ansträngningen. Ungefär. När vi tittar på den här figuren så antar vi att en jämvikt redan har uppnåtts. Det är alltså efter ett stort antal säsonger. Okej, okay, okej. Okay. För att avgöra hur stor den ekonomiska avkastningen är behöver vi känna till kostnaderna. Vi låtsas att det bara är en person som fiskar på just det här fiskbeståndet. Fiskeansträngningen förenklar vi till tiden som ägnas åt fiske. Den första veckans fiske kostar så här mycket. Den andra veckan kostar så här mycket. Den tredje, ja, varje vecka kostar lika mycket. Kurvan över den totala kostnaden blir då en rät linje. Så för att maximera den ekonomiska avkastningen vill vi till punkten där skillnaden mellan intäkt och kostnad är som störst. Det finns en ekvation som kan räkna ut den. Men med ögonmått så ser punkten ut att vara här. Vi kan fiska mer och på så sätt öka intäkten men kostnaden kommer öka ännu mer. Den totala ekonomiska avkastningen kommer alltså att minska. Och det är ju inte bra. Jämför det med om vi befann oss här och vi ökar ansträngningen. Intäkten ökar med mer än kostnaden och vi borde alltså öka ansträngningen. Den här punkten motsvarar den maximala ekonomiska avkastningen, Maximum Economic Yield den ansträngning som maximerar vinsten. Vid den här punkten är fångsten hållbar och vinsten så stor som den kan vara. Alla är glada. Notera att den maximala ekonomiska avkastningen, MEY, ligger vid en lägre fångst än den maximalt hållbara avkastningen, MSY. Men trots att vi fångar mindre mängd fisk är avkastningen högre. Och populationen är större och därmed mer motståndskraftig mot andra påfrestningar. Men problemet är att fiskare inte studerar en figur, väljer en punkt och säger jag ska fiska med just så här stor ansträngning. Istället försöker de dag efter dag, år efter år maximera sin egen avkastning. Vi behöver alltså se figuren med andra glasögon. Låt oss närma oss den stegvis för att se hur fiskarna tänker. Vi behöver undersöka marginalkostnad och marginalnytta. Anta att mellan de här linjerna har vi en vecka. Det finns fortfarande bara en fiskare. Om fiskaren fiskar i en vecka kommer han eller hon att tjäna så här mycket och ha så här stora kostnader. Om fiskaren fiskar i två veckor kommer han eller hon att tjäna så här mycket och ha så här stora kostnader. Men de extra intäkterna, marginalintäkten från ytterligare en veckas fångst, den är så här stor. Kostnaden för ytterligare en veckas fiske är så här stor. Den tredje veckans fiske ger så här mycket ytterligare intäkter och fiskaren behöver betala så här mycket för ökade kostnader. När jag fyller i de här så ser ni att när vi passerar maximal hållbar avkastning så går de totala intäkterna ner. När man fiskar för många veckor på ett bestånd så kommer populationen till slut nå en nivå där ytterligare anstängning skadar beståndets produktivitet. Jaha, så hur många veckor kommer fiskaren att fiska då? Ja, tills dess att marginalintäkten inte längre överstiger marginalkostnaden. Till när ytterligare en veckas fiske kostar mer än pengarna fisket ger. Med ögonmått så ser det ut att vara ungefär här som marginalintäkten motsvarar marginalkostnaden. Ytterligare en veckas fiske skulle inte ge tillräcklig fångst för att täcka kostnaden för bränsle, lön och annat. Det är helt enkelt inte värt det. Så fiskaren slutar fiska. Notera att en person som fiskar ensam kommer att sluta fiska vid maximal ekonomisk avkastning, MEI. Det är förstås toppen. Men ett bestånd fiskas ju nästan aldrig av bara en person. Så vad händer om det är allmän tillgång till beståndet? Om det fiskas av många människor? De kommer då att fiska med något annorlunda bevekelsegrunder. Nu ändrar vi lite. Vi använder samma diagram men nu mäter vi ansträngning som antalet aktiva båtar. Det här är för att förenkla. Effekten är densamma som om vi ökar insatsen med hjälp av förbättrad teknologi eller ökar tiden som varje båt fiskar. Eller något annat mått på ansträngning. Det viktiga är att det nu är många fiskare som använder resursen. Alltså en fiskare slutar fiska vid maximal ekonomisk avkastning, MEY. Fortsätter fiskaren att fiska så kan han eller hon visserligen tjäna mer pengar men kostnaderna ökar ju ännu mer. Samma sak gäller när vi har många båtar. Och om industrin sammantaget skulle agera som en enhet så skulle de inte öka antalet båtar. Den ytterligare fångsten täcker ju inte de kostnader som uppstår. Men en ny båt ser inte på det sättet. Den får ju inte just den här intäkten som inte ens täcker kostnaden. Eller hur? Den är där och fiskar med alla andra. Den delar vinsten med resten av industrin. Det totala antalet fångade fiskar och vinsten ökar bara lite grann. Men den här fiskaren fattar inte beslut baserat på det. Han eller hon intresserar sig bara för sin andel. Okej, okay, en individ eller en grupp som agerar som en individ kommer resonera så här. Kommer den här extra anstängningen göra att kakan växer? Inte? Ja, då skiter jag i det. Men i en grupp som inte samarbetar resonerar individerna istället. Gör den här extra anstängningen så att min del av kakan växer? Individen har en möjlighet att tjäna mer genom att i praktiken försöka få en större del av kakan. Om vi antar att fiskarna alltid delar fångsten i lika stora delar då skulle var och en få den totala vinsten delat på antalet båtar. Det är den här linjen. Varje båt får så här mycket intäkter och har så här stora kostnader. Okej, okay, det här är där en enskild fiskare skulle sluta fiska. Ytterligare ansträngning minskar vinsten. Men nu kan ytterligare en fiskare öka sin vinst genom att helt enkelt ta en liten del från alla andra. Kom ihåg att vinsten var som störst vid den maximala ekonomiska avkastningen, MEY. Ökar vi uttaget kommer vi bara att minska vinsten. Men människor kommer ändå att börja fiska, för de ser inte på det sättet. Till och med efter den här punkten, där den totala vinsten faktiskt minskar finns det pengar att tjäna för nya fiskare. Människor kommer att börja fiska ända tills så inte är fallet. Det är här, när den totala vinsten är lika stor som den totala kostnaden. Nu kommer inga ytterligare fiskare. De skulle köpa båt, leja besättning och upptäcka att fångsten inte ens täckte kostnaden. Om det är en allmän tillgång till en resurs skulle en grupps samlade ansträngning vara så här stor. Vid den här punkten är den samlade intäkten lika stor som kostnaderna och det görs ingen vinst. Mindre vinst görs och i det här fallet fångas mindre mängd fisk till betydligt större ansträngning än vid den maximala ekonomiska avkastningen. Fiskarna kunde dessutom ha fångat samma mängd fisk till betydligt mindre ansträngning här borta. Och nu befinner vi oss farligt nära riskzonen för kollaps vilket är långt ifrån önskvärt. Vi vill ju fiska här borta, vid maximal ekonomisk avkastning. En enskild fiskare skulle sluta fiska där men en grupp behöver extra incitament för att samarbeta.